Ja. Börja dåligt. Tack. Du måste lämna den där vårdmikrofonen internationellt. Säg bort vad du måste säga. Hoppa! Hoppa! Däck! Nej! Däck! Bravo! Bravo! Hopp! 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 Ja, så! Det är nog svårt om man ska göra flera hinder. Jag fokuserar på att det passar med hoppen. Så ja! Så ja, den är bra. Vad tror du? Ja, så är det. Hopp! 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 Bravo! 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 Bravo, Carmen! Så ja, tutti muove! Jag vet inte var som har stannat. Ja, hopp! Alla kommer att börja åh.